monumentalt klantigt. Den här olycksaliga motoccupationen tycks ha kommit till stånd utan att regeringen på något sätt har blivit tillfrågad. Inte ens rikspolischefen var informerad. Var du inte det? Jo, det kan man säga på sätt och vis. Jag sökte ringa till chefen för Säpo. Det olyckliga var att han ju tyvärr har hemligt telefonnummer. Det räcker. Vidare.